skala ska vi nu tala om? Skalan är alltid förhållandet mellan kopian och originalen. Eller hemskt ofta handlar det ju om avbildningar av verkligheten. Och då är ju bilden den där kopian. Så vi har bilden dividerat med verkligheten. Det här är ju bara en överenskommelse att man, att skalan är åt det här hållet. Så det finns inte någon matematisk logik i att det ska vara just så här. Så det här är en utantills pluggan grej. Minnesregler som jag kan föreslå är till exempel den lite fåniga minnesregeln som jag har från det här kopian och originalet är att om man har en dyrbar tavla kanske man stuvar ner originalet i källaren och sätter en kopia på väggen så det inte ska bli stulen. Lite fånig minnesregel, men den har hjälpt mig. Tänker man bilden och verkligheten, eller i och för sig med kopian och originalet också, så kan man tänka att de kommer i alfabetisk ordning. Det är nu en annan möjlighet. Som exempel, om vi har skala 1 till 120 så är det en förminskning. För då är ju bilden mindre än verkligheten. Kopian är mindre än originalet. Varje mått i bilden är då alltså en 120-del av det verkliga. De av er som är bekanta med kartans skala vet att den är ju alltid åt det här hållet, 1 till någonting stort. Och en karta är ju självklart en förminskning. Så kommer man ihåg det hur en kartas skala ser ut, då är det också en hjälp att komma ihåg ett stöd för minnet att åt vilket håll är den här skalan alltid. Har vi en förstoring, då börjar det med ett större tal. Och i det här fallet 12 till 1 så är varje mått i bilden 12 gånger större än det verkliga. För det där första är ju alltid bilden och det andra är verkligheten. Exempel på hur man räknar med den här skalan. Här har jag en bild av en häst. Den föreställer nu att vara 5 cm hög den här bilden. Och så vet vi att skalan är 1 till 15. Och nu undrar vi hur hög är hästen i verkligheten. Metod 1 är den som är enklast att använda och som man ofta kan använda. Skalan är nämligen nästan alltid så att det där ena talet är 1. Och i det här fallet 1 till 15. Den riktiga hästen är större. Och eftersom skalan är 1 till 15 så är den riktiga hästen 15 gånger större. Vi kan alltså direkta 15 gånger 5 och då får vi 75 cm. Så ifall ni undrar att det är en så här liten häst för det är en falabella. Men man kan nog möjligen använda det här korsvis också. Och det till exempel om det är så att skalan inte har det ena talet 1. Det behöver det inte nödvändigtvis ha. Och då kan det vara fel att räkna det med korsvis. Och då gör man den här tabellen så att man sätter skalan i ena kolumnen och då saken, vad den handlar om, hästen i det här fallet, i den andra. Skalan är ju 1 till 15, så det är talen 1 och 15. Och så vet vi att den där ettan är bilden och bilden är 5 cm. Så femman och ettan hör ihop. Och vi vet från skalan att 15 är sen verkligheten. Och vi undrar hur hög hästen är i verkligheten. Så det är det där x. Då kan vi flytta det här därifrån till en analogi. Och räkna det med korsvis. X är upplitt till ettan. X gånger 1 blir x. Och 15 gånger 5 när 15 åker upp till andra sidan. Och då får vi just det här samma. X är lika med 75 i det här fallet. Men just det här var ju frågan om en förminskning. Hästen är på riktigt större. De multiplicerar vi här. Skulle det ha varit till exempel en insekt? Att det skulle vara en förstoring?
att vi skulle ha haft till exempel skalan 3-1, då dividerar man istället. För då är ju bilden 3 gånger så stor i det exemplet med skalan 3-1. Och då är den riktiga insekten bara en tredjedel. Så regeln är, om bilden är en förminskning ska man multiplicera, för man vill ju ha ett större tal till svar. Den riktiga verkligheten är större. Medan om bilden är en förstoring, då vill man ha ett mindre svar, tal till svar. För det riktiga föremålet är ju mindre. Och då ska man dividera. Så där kan man lite med logiskt tänkande komma på hur man ska räkna. Utan att behöva lära sig hemskt utan till de här formlerna. Så har vi ännu det här hur man räknar ut vilken skala det är. Här är en fjärrkontroll som är avbildad så att bilden föreställer att vara 2,9 cm och den riktiga fjärrkontrollen är 14,5 cm. Och frågan är nu, vad är skalan? Och skalan är ju alltid bilden upp, verkligheten ner. Så vi sätter 2,9 upp och 14,5 ner. Så på ett sätt kan man ju tänka att okej, den är 2,9 till 14,5. Men vi vill ju alltid ha skalan 1 till någonting eller någonting till 1. Så vill vi ha nu en etta här istället för 2,9. Vi kan tänka att vi förkortar med 2,9. Förkorta betyder ju att man dividerar täljare och nämnare med samma tal. 2,9 delat med 2,9 ger 1 och 14,5 delat med 2,9 ger 5. Så skalan är 1 per 5, alltså 1 till 5. Den riktiga är 5 gånger större än bilden. I praktiken räknar man kanske inte riktigt så här komplicerat att börja förkorta med decimaltal, utan man räknar helt enkelt hur många gånger större är riktiga än den här bilden. Och den är ju 5 gånger större, för 2,9 går 5 gånger i 14,5. Och eftersom bilden är en förminskning så är skalan 1 till 5. För en förminskning börjar alltid med det här ettan. Så i praktiken gör man helt enkelt bara den där divisionen så att man får det där talet. Och divisionen gör man då alltid större talet dividerat med mindre talet. Oberoende om det är en förstoring eller en förminskning. För då får man, och vid behov avrundar man. Att här gick det jämnt ut. Men till exempel om man tänker att man mäter en sträcka på en karta eller någonting som hänt. Så man avrundar helt enkelt sen så att man får det där ett heltal. För man brukar alltid ha heltal i skalan.